Då är det i mål B1752 för 20. Ett nytt förhör i hovrätten och det är med målsägaren Ester Westrum och det är åberopat av åklagarna. Och då ska vi se, det Åsa Hiding som ska... Det är riktigt. Ja, varsågod. Tack. Ester, vad hade din mamma för telefon, minns du det? En Samsung. En Samsung. Och vad har du för modell? Vilken telefontyp har du? En iPhone. En iPhone. Var det så då tidigare också? Ja. Ja. Men hon hade en Samsung, säger du. Hur hade hon en eller flera telefoner? Hon använde en för det mesta, men hon hade extra telefoner som hon kunde använda ibland. Okay. Och den här som hon använde för det mesta, vet du hur länge hon hade haft den? Ett par år tror jag. Ja. Hon bytte inte telefon ofta. Nej. Hon bytte inte ofta? Nej. Vet om hon hade bytt på slutet? Nej, inte vad jag kan komma ihåg i alla fall. Nej, vi har en uppgift nämligen om att hon möjligen bytte runt årsskiftet 2017-2018. Ja, det kan hon ha gjort. Det kan hon ha gjort, det kan stämma. Ja. Du, hur mycket använder hon den? Ofta, väldigt ofta. Ofta? Ofta som är hela tiden, eller? Ja, den var alltid med. Den var alltid med. Mm. Ja. Hur var hon noga med sin telefon? Var hon rädd om den? Jättenoga. Ja. Vad menar du när du säger jättenoga? Den var alltid med henne. Alltid laddad. Alltid powerbank. Alltid försiktig med den. Mm. Lånade hon ut sin telefon? Nej. Nej. Inte till någon. Inte till någon. Fick du låna den? Väldigt sällan. Mm. Hade du en egen telefon då? Ja. Du vet, du säger att hon var noga med den. Använde hon kodlås? Det finns ju både PIN-kod och så finns det ju skärmlås. Det finns ju olika typer av lås. Ja. Vet du vad din mamma använde? Jag har för mig att hon hade en sån här mönsterkod som man drog mellan punkter. Mm. Och när behövde hon slå den? Så fort den låste sig. Så när den släcktes så behövde hon låsa upp den med koden. Ah, okay. Och när du säger så fort den släcktes, har du någon uppfattning om det kan ju ta olika lång tid? Det var ganska kort tid. Så att någon minut kanske. Någon minut? Mm. Och det är ett sånt som jag kallar det skärmlås. Att om man inte använder den så går den ner så att säga i... Att den låser sig, är det riktigt? Ja. Ja. Och du tror att hon hade ett mönster? Ja. Ja, vad är det som får dig att säga det? Vad? Det är väl ett minne att hon inte hade siffror utan hon drog den med den mellan punkter. Mm. Och vet du, var det något mönster hon hade som du kunde så att säga eller som ni kunde eller var det hennes egna? Det var hennes egna, men sen så med tiden så lärde man sig ungefär hur den var. På grund av vad? Hur kunde du lära dig? Ja, men det var väl om hon bad mig hämta telefonen eller låsa upp den. Eller om man satt nära henne så tog man väl upp vad hon gjorde. Ja. Är det riktigt att du såg i så fall vad hon gjorde? Ja. Du vet om hon bytte mönster? Nej. Inte vad jag kommer ihåg i alla fall. Nej, utan hon behöll det. Ja. Kan man behålla samma kod och mönster på en ny telefon som på en gammal? Ja, det är väl bara att ställa in den. Den, ja. Och den här mönstret som du säger, vad är det baserat på någonting, vet du det? Jag tror inte det, men hon hade ju en och samma väldigt länge så att kanske för henne, men inte vad jag vet i alla fall. Och vid förhöret så fick du efter det skicka in. Mm. Mm, berätta, hur blev det? Vad var det sen? Ja, jag skickade in en kombination som jag tänkte att det var. Som jag har svart minne av. Jag har ingen aning om det stämmer eller inte. Men det var vad jag hade minne av. Det var din minnesbild. Ja. Ja. Sidan 3 i hovrättens aktbilaga 17 finns den här bilden. Nu ska vi ska lägga upp det. Gärna, tack. Då ska vi se här. Känner du igen det här, Ester? Ja. Är det det som du har skickat in? Ja. Ja. Är det de två alternativen som du minns? Ja. Du, de här punkterna som syns under, vet du vad de symboliserar? Det vet jag faktiskt inte. Kan det vara siffror? Ja, det kan det väl vara.
men det är inget som du vet. Nej. Nej, jag funderar på om det var siffror på ett tangentbord. Ja, ah, nej, jag vet faktiskt inte. Nej. Du sa att hon var noga och inte lånade ut sin telefon. Mm. Vet du om det var någon annan utanför familjen som kunde koden till hennes telefon som du vet? Nej. Inte som jag vet. Får jag bara fråga, behöver vi... Nu kan vi ta bort den. Ja, för jag tänkte då, se, eller i varje fall ser det ut som att det inte... Du känner inte till någon annan? Nej. Nej. Tack, det var de frågor jag hade. Ja, tack så mycket. Då ska vi se, Ester Sandvart, någon fråga? Nej. Nej. Jag har inga frågor. Inga frågor. Ja, då är förhöret slut där.